I filmen du nu kommer att få se är det dessa flaskor som ska användas vid provtagning av blododling. Det är en flaska med grön kork för aerob odling och en flaska med orange kork för anaerob odling. Samt den hållare som ska användas till provtagningssättet. Den slangen ni ser.